Hej mina kära små vänner. Vet du vad jag tänkte prata om idag? Brr. Alkohol. Efter min fantastiskt oförglömliga bakfylla i fredags, lördags, tänkte jag nu att jag skulle stå här och berätta om många anledningar varför man inte borde dricka alkohol. Jag kan säga på en gång att min bakfylla i lördags, nu ska inte jag stå här och bara, alltså jag var så jävla full och cool. Inte det jag vill säga nu, utan det jag vill säga nu är don't fucking drink. Man mår så dåligt att man för en sekund där blir helt jättetrogen kristen och ber om nåd. Så hemskt var det. Det räcker nu. Jag har inget mer att spy upp. Please let me sleep. Inte. Fattar du inte hur roligt det är med alkohol? No party without that shit. Why the fuck not? Man blir så öppensinnad, man säger saker man aldrig har kunnat sagt förut. Man vågar liksom vara sig själv mer. Man vågar vara sig själv. Man vågar skratta åt grejer, man vågar säga helt galna grejer som man blir liksom helt YOLO. Okej, så att du menar att du kan inte ha kul och vara dig själv och skratta åt galna grejer, och du kan inte liksom umgås och vara helt random och vara jätterolig och prata ut i dina sinnen och dina åsikter utan alkohol, är det det du säger till mig? Ja, men alltså, det där handlar om. Men vad är det då då? Vad är det då? Ja, men alltså man blir mer, alltså, ja men alltså alkohol gör att man blir så här mer glad och man kan käften! Fattar du vad patetiskt det är? Folk måste faktiskt dricka alkohol för att känna sig roliga, för att kunna känna sig, för att känna att man måste, att man kan vara ärlig, säga galna saker som man aldrig har sagt förut. Nu finns det säkert nykterister där ute som bara, men alltså jag dricker aldrig alkohol och jag är jätterolig faktiskt. Jo, det är jättebra för dig. Fortsätt så kan jag säga på en gång. Jag menar bara att jag tycker det är så patetiskt att det ska behöva vara så. Sen för det andra så vill jag demonstrera lite hur en fylla ser ut. Hur det ser ut för dig och hur det egentligen ser ut och hur det ser ut för en annan. Du är på en fest, du har druckit mycket alkohol, du ser den här snygga killen som du alltid har varit kär i. Och nu, när du är full, då känner du att ja men nu är det helt okej att säga det här till honom. Du får för dig att det är en jävligt bra idé att säga till honom att nu ska jag säga till honom att jag är kär i dig. Det här kan alltså bara sluta på typ tre olika sätt. I ditt huvud så framförs det här du säger på det här sättet. Alltså du, jag måste bara säga att jag har alltid varit kär i dig och du är så himla bra. Alltså du förstår inte vad jag liksom har beundrat dig så länge. Och jag vill bara säga det att jag är kär i dig liksom. Jag förstår inte du är kär i mig så, men om du verkligen vill ses någon gång så får du säga till. Hejdå! Men det ser inte ut så där. Jag lovar dig att det inte är så där trevligt. I verkliga livet så ser det ut så här. Alltså det är så jävla bra! Fy fan! Du vet, kolla. Du vet inte hur länge jag var kär i dig. Wow! Det är bara, alltså, jag var kär i dig. Det är typ 4 år nu någonting. Sen jag såg det första gången, jag bara, oh my god! Du, jag tycker du och jag ska ta en liten rundtur till sängkammaren. Oh. Som man sa förr i tiden. Du vet, du, jag förstår inte du är kär i mig, men jag är kär i dig. Så att det borde jämna ut sig. Jag lovar dig att så det ser ut. Eller så kan det sluta, eller så är det för full att ens kunna prata så att du slutar så här. Du är mitt liv. Du förstår inte vad det är. Du förstår inte vad länge jag var kär i dig. Och jag gråter varje dag hemma för att du inte är kär i mig tillbaka. Eller så är du helt enkelt så jävla shitfaced att det slutar så här. Så att passa inte på att göra såna där val som du har tänkt på i flera år. Hans reaktion för dig
För dig så är den här andra personen som du pratar med, för dig så reagerar han så här: du är så rolig, du är så fantastisk, fan vilken rolig tjej, varför inte jag träffat henne förut? Varför, var har du varit i hela mitt liv? Men i verkliga livet så ser det ut så här. Alltså du är så jävla bra, fy fan. Du vet, kolla. Du vet inte hur länge jag var tjej. Och när du dansar, inte på tal om när du är ute på klubben och dansar. För dig ser din dans ut så här. Men egentligen ser det inte ut så, utan egentligen ser din fillerdans ut så här. Det där var jag under hela min studentfest. Jag skrämde livet ur DJ:n. Och sen slutgiltigen, inte på tal om baksmällan. Antingen slutade med eller så slutade helt enkelt bara med I'll never drink again. Hel alla dina inälvor, det känns som att de har klumpat ihop sig till en moshög. Du kommer inte kunna äta normalt på ungefär 1,5 dagar. Så ett tips om du är ute och dricker: 1. Drick inte för mycket. 2. Drick shit load och vatten innan du går och lägger dig. Eller mjölk. Vissa bara, men alltså jag har alltid baksmälla. Well fuck you då, jävla övernaturliga bitch. Nu vet du varför ni inte ska dricka alkohol med era barn. Om ni gör det så drick med måtta och ta det lugnt. Okej? Okay. Ha det så fint mina vänner som det. Hejdå, vi ses och gör farväl. Skriv på ask och allting, ni vet. Det finns här nere i skriv. Hejdå, vi ses och gör farväl. Godnatt.